Halleluja, ja, Jesus, jag tackar dig, Fader. Jag tackar dig, Jesus, för att du är här, Herre. Jag tackar dig, Jesus, för att vi får vara inför dig just nu, Herre. Jag tackar dig för din oerhörda kärlek till oss, Herre. Jesus, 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 jag tackar dig. Amen. Härligt. Väldigt, väldigt, väldigt roligt att se er. För er som brukar här så vet ni det att jag heter Veronica. Och oftast så brukar jag ju tala en trappa upp för barnen. Vilket jag ser som en fantastisk förmån, kan jag säga. Jag älskar att vara där. Sen är det ju väldigt roligt att få se hur ni har det också här nere idag. Verkligen jätteroligt. Vi är alltså inne i temat vi älskar för att han älskade oss först. Och Boyne sa, talade precis innan om vad vi har haft tidigare. De olika talarna om att vi är älskade av Jesus. Vi älskar Jesus. Vi älskar vår nästa. Och det jag ska tala om idag, det är lite min favorit, kan jag säga det. Vi älskar varandra. Vilka vi? Ja, det är alltså vi. Vi, oss troende emellan. Ni vet ju det att Gud är våran far och vi är hans barn. Och vet ni vad det innebär? Det innebär alltså att du och jag är syskon. Fattar vilken grej. Vi är syskon, vi är en familj. Vi här inne, titta lite omkring. Ska ni kolla, där är mitt syskon som sitter där. Ja, kolla. Kolla, det är mitt syskon som sitter och kolla, där är mitt syskon också. Fattar, vi är syskon. I Guds familj. Det är helt otroligt. Och du som är ny här eller som aldrig varit här förut, du ska veta det att du är med i en fantastiskt stor familj. Det står så här i Efesierbrevet 2:19. Därför är ni inte längre gäster och främlingar, utan ni är medborgare med de heliga och medlemmar i Guds familj. Vi är medlemmar i Guds familj. Vi knäpper våra händer. Så be en bön. Jesus, jag bara tackar dig, Fader, för den här gudstjänsten. Och jag tackar dig, Jesus, för det du ska tala in i våra liv. Jag ber dig, hjälp mig. Låt oss vara öppna för vad du vill tala in genom den heliga ande. In i våra hjärtan. In i oss just nu, Herre. Jesus, led mig, Herre. Amen. Vi är alltså en familj. Och att vi älskar varandra handlar alltså om kärleken bland oss syskon. Vi kan ju alla relatera till en familj på olika sätt. Vi tillhör alla en familj på ett eller annat sätt. Och det finns väldigt mycket att säga om kärleken i en familj. Men jag kommer plocka fram 4 olika tankar. Och den första, det är att en familj finns för varandra. Min familj består av jag och min man och vi har 2 barn. Nelly och Novali. Och jag är så enormt tacksam för min familj. Jag är så enormt tacksam för att vi har varandra. Det är en sån glädje att tillhöra en familj. Vi finns för varandra. Jag är aldrig ensam. Vi umgås mycket, min familj. Vi prioriterar varandra. Vi har väldigt roligt ihop. Och vi känner att vi hör ihop. Vi har väldigt starka band i våran familj. Just nu så är min äldsta dotter på väg till Polen med en studieresa till de olika koncentrationslägerna med skolan. Så just nu är mitt hjärta, en del av mitt hjärta är på väg till Polen. Det finns starka band i en familj. Och samma sak är det med församlingen. Vi finns för varandra. Du är inte ensam. Det är en sån enorm glädje
att tillhöra en gemenskap. Och gemenskap, det är så enormt unikt att tillhöra en sån här gemenskap. Unga och äldre och alla olika sorter av folk. Så hör vi ihop, vi är en gemenskap. Jag älskar denna församlingen. Jag älskar er. Mina barn älskar den här församlingen. De vill inget hellre att vara här. Jag kommer ihåg när barnen var små, så hade jag då, det är fortfarande, en ledig helg i månaden. Och då vissa gånger så sa vi det att nej, men idag ska vi inte gå till kyrkan för att jag är ledig. Ska vi inte gå till kyrkan? Varför ska vi inte gå till kyrkan? Vi går ju alltid till kyrkan. Det är klart vi måste gå till kyrkan. Det är ju min familj. Vi måste ju träffa familjen. Det är så enormt starka band. Den här gemenskapen. Jag ska läsa om den kristna gemenskapen i den första församlingen. Ifrån Apostlagärningarna 2, 42 framåt. De troende, de höll sig till apostlarnas undervisning. Och de hade gemenskap med varandra. De bröt tillsammans och bad. Människorna hade en djup respekt för dem. Och apostlarna utförde många under och tecken. Alla de troende var ständigt tillsammans. Och de hade allt gemensamt. De sålde allt vad de ägde och delade med sig till varandra. Allt efter vars och ens behov. Det är typ matkassen. Ja. Varje dag möttes de i templet under gudstjänsterna. Och i hemmen i smågrupperna så samlades de för att bryta bröd och äta tillsammans i glädje och uppriktig hjärtlighet. De prisade Gud och var omtyckta av hela folket. Och varje dag lät Herren deras grupp växa genom att fler och fler blir räddade. Vilken gemenskap och vilken glädje det var i den här församlingen. Så Guds tanke med församlingen är att vi finns för varandra. För vi behöver varandra. Alla de troende var tillsammans. De hade gemenskap med varandra. De åt tillsammans i glädje och uppriktig hjärtlighet. Vi älskar varandra genom att vi finns till för varandra. Alltså vi saknar dig när du inte är här helt enkelt. Det var nummer ett. En familj har överseende och förlåter varandra. Jag vet inte hur det är i din familj hemma hos dig. Men i min familj har det hänt att vi har blivit osams. Hur fantastisk familj man än har så händer det ibland att vi sårar varandra. Jag har sårat min man. Min man har sårat mig. Mina barn har sårat varandra. Jag har sårat mina barn. Vi syskon emellan, jag har fyra syskon, vi har också sårat varandra. Tyvärr är det så. Och ibland är det ofrånkomligt, för vi är människor. Vi är inte fullkomliga. Men i en familj, hemma hos oss, så har vi överseende med varandra. Vi förlåter. Vi ber om förlåtelse. Och vi förlåter igen. Det har vi i vår familj göra så många gånger. Och vi är noga med att göra det. För vi vill hålla ihop. Det är precis samma sak i en församling. Vi kan bli osams. Ibland sårar vi varandra. Och det är inte alls bra. Men vi är människor. Så det kan ske. Men då får vi ha överseende med varandra. Be om förlåtelse. Och förlåta varandra. Och förlåta igen. Det står ett helt fantastiskt bibelord. Kolosserbrevet 3, 12-14 så står det så här. Ni är Guds utvalda. Vi är det. Heliga och älskade. Klä er därför i innerlig medkänsla, godhet, ödmjukhet, mildhet och tålamod.
Ha överseende med varandra och förlåt den som kan förebrås för något. Herren har ju förlåtit er och så ska ni också förlåta varandra. Men det viktigaste av allt är att ni älskar varandra. För kärleken är det band som binder er samman till en fullständig enhet. Vi ska klä oss i barmhärtighet, godhet, ödmjukhet, mildhet och tålamod med varandra. Det är alltså andens frukter. Ni vet, andens frukter växer ju inom oss när vi umgås med Herren. De växer och blir större och större och större. Överseende med varandra och förlåt varandra, men förlåt varandra så som Herren har förlåtit er. Som han har förlåtit mig ska jag förlåta dig. Som han har förlåtit mig ska jag förlåta dig. Och det är jättestort. Och det viktigaste av allt är att ni älskar varandra. För kärleken är det band som kommer att binda oss tillsammans. Vi älskar varandra genom att ha överseende och förlåta varandra. Nummer 3. En familj har omsorg om varandra. Hemma i våran familj så bryr vi oss om varandra väldigt mycket. Vi frågar väldigt ofta, hur har du det? Hur mår du? Vad har du gjort? Det är väldigt livliga samtal kring köksbordet. Alla ska berätta vad de har gjort och hur de har det och hur de mår. Eller när vi ska gå och lägga oss är det också väldigt livliga samtal om hur dagen har varit och vad vi ska behöva be för inför nästa dag. Vi lyssnar på varandra. Vi tröstar varandra ofta. Vi hjälper varandra och vi uppmuntrar varandra mycket hemma hos oss. Och på samma sätt är det en församling. Guds tanke med en församling är att vi ska bry oss om varandra. Trösta varandra. Hjälpa varandra. Uppmuntra varandra som syskon gör. Att vi ska bära varandras bördor, står de i Galaterbrevet. Galaterbrevet 6 och 2 står det, bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Och vi behöver alla hjälpas åt. Vi är alla kallade att bära varandra. När ni möts på kyrktorget, stanna upp, lyssna, se varandra. Hur har du haft idag? Hur har din helg varit? Hur har du det? Hur mår du? Rusa inte bara vidare till nästa person. Se varandra. Om du har en tanke på någon som kanske inte varit här på länge, ring upp den. För grejen är så, tala ofta Gud, att du får en tanke på någon människa, den har jag inte sett på länge. Hör av dig till den personen. I smågruppen, på musikcaféet, på Life, på Stick och Virk, på LP-caféet, bland de unga vuxna, på Second Chance. Se varandra. Bry om varandra. Hör av dig till den som du inte har sett på ett tag. Ibland barnen en trappa upp pratar vi om detta ämnet jättemycket. Om hur vi ska vara mot varandra. På lägren får vi prata om det om och om igen. Hur vi ska vara mot varandra. Och detta bär barnen med sig även utanför kyrkans väggar om hur vi ska vara mot varandra. Jag har hört från andra föräldrar här i kyrkan, men jag också hört, eller jag är så sjukt stolt över när jag får höra ifrån mina barns lärare om hur våra barn tar hand om de andra vännerna i klassen. Och hur de tar sig an nya barn i klassen. Och det har råkat bli så då att de får alltid sitta jämte dem som är nya i klassen. För fröken har sett att de är vana att ta hand om andra människor. Och bry sig om och släppa in en ny flicka eller en ny pojke in i gemenskapen. Så det man lär sig, det är någonting som man tar med sig även utanför kyrkans väggar. Men då kan man ju tänka att
det här med att ta hand om människor här i vår kyrka, det är ju pastorernas uppgift. Och det är, och så är det verkligen. Det är min uppgift att ta hand om människor i den här församlingen. Men grejen är ju den att jag kan ju bara bära så många som jag klarar. Billigt sett så har jag ju bara två händer. Och de andra pastorerna tror jag också har två händer. Och om vi ska försöka bära alla och allas, ni vet det, vi är jättemånga, då finns det risk att jag kommer tappa någon. Och då kommer den slå sig. Ni förstår bilden. Men om vi alla hjälps åt, tänk så många vi kan bära då. Vi har alla två händer. Man kan tänka, nej men kanske inte jag, för att du förstår att jag är för ung. Nej, men jag är för gammal. Jag kan inte, orkar inte det just nu. Men jag tror att vi alla kan hjälpa någon. Vi sjöng en sång för länge sedan när jag var ung. Så att alla kan hjälpa någon. Nej, ingen kan hjälpa alla, men alla kan hjälpa någon. Men någonting litet kan alla hjälpa någon. Och jag vet att det behövs. Vi behöver alla hjälpas åt att bära varandra. Och om vi hjälps åt så kommer fler bli sedda, bli hjälpta. Fler kommer må väl. Flera händer tillsammans bär fler. Det står ju 1 Johannes 3:11 så här. Det budskap som vi har hört från början är att vi ska älska varandra. Man kan inte älska bara med vackra ord. Utan sann kärlek visas i praktisk handling. Det tycker jag är väldigt bra ord. Jag är praktisk själv. Så det är helt enkelt, vi får kavla upp armarna allihopa. Och hjälpas åt och bära varandra. Så vi älskar varandra genom att vi visa varandra omsorg. Nu kommer nummer 4. En familj respekterar varandra. I min lilla familj, vi är dock bara 4, men vi är väldigt olika. Vi tycker olika. Vi tänker olika. Och vi känner olika. Vi är väldigt olika personligheter. Men vi respekterar varandra. Vi får ge och vi får ta. Ibland blir det som jag vill. Väldigt oftast blir det inte som jag vill. Utan ibland blir det som någon annan vill. Som till exempel när vi ska åka på semester så vill någon, åh vi ska åka iväg och åka vattenrutschkanor. Någon annan vill, åh vi åker till Österlen och kolla på fina landskap och gå och vandra. En tredje tycker vi helst ska vara hemma så man kan umgås med kompisarna istället. Och den fjärde kanske vill något helt annat. Eller hemma hos oss så är vi väldigt olika när det gäller musiken. Någon vill spela piano eller helst två samtidigt fast olika låtar. Någon ska spela trumpet. Någon sjunger hela tiden. Och det är alltid olika sånger och väldigt olika stiler. Någon vill lyssna på gospel, någon på jazz, en annan på pop och så vidare och så vidare. Någon vill ha väldigt hög ljudvolym, någon vill ha lite lägre ljudvolym. Och jag, när jag kommer hem så stänger jag av. För det räcker med allt vimmel ändå. Så jag brukar, David har jättehög volym när jag kommer hem. Så då stänger jag av för att jag tycker det är för högt. Någon tycker det är okej att slänga kläder och grejer överallt. Och någon annan tycker om att det är lite mer ordning. Det kan slita på relationerna att vara så olika. Bara som vi är i min lilla familj. Att tycka så olika och tänka så olika. Det blir ju aldrig som jag vill, kan man tänka. Och på samma sätt är det i en församling. Vi är jättemånga i den här församlingen. Och vi är väldigt olika. Olika åldrar, vilket är fantastiskt tycker jag. Olika personligheter. Vi tycker olika, vi tänker olika, vi känner olika. Och det är helt naturligt, för vi är skapta, unika, olika.
Och även i en församling kan det vara så att vi tycker olika om vad vi ska göra eller hur vi ska göra det. Man kan tycka olika om hur högt ljudet ska vara. Vi har olika musikstilar. Och man kan tycka lite olika om hur vi ska ha det i våra lokaler. Som vi behöver samsas med massa olika verksamheter för massa olika åldrar. Och man kan ju tänka det att det här är ju helt omöjligt. Det kan ju inte funka att samsas med så många olika människor som tycker så olika och tänker så olika. Men på samma sätt som vi vill respektera varandra i hemma så behöver vi ju respektera varandra här i församlingen. Vi får ge och vi får ta. Och jag vet att det kan slita på relationerna. Men där får vi hjälpas åt att ta hänsyn till varandra och tänka på min nästas bästa. Vi får alla sträcka ut en hand. Vi får inte bli arga på varandra och tänka på hur vi talar till varandra. Det är så lätt att bli sårad. Vi får inte tro att någon vill sabba för någon. Och så får vi respektera att vi är olika helt enkelt och försöka förstå varandra. Som till exempel till torsdags så hade vi körövning med våra båda körer. Och då slog vi ihop alltihop och så var vi här. I de här fina dekorationerna som var här samlades alla 70 barn. Och du vet, när det är många barn så blir det rörigt och det blir stökigt. Och det råkade bli så, ursäkta. Men vi råkade slå sönder en av vaserna här så det bara rullade ut äpplen överallt. Men det blir ju så när man är en stor familj. Vi får alla stå ut med att det blir kanske lite rörigt ibland. För vi vill ju inte vara utan varandra. Eller hur? Vi vill inte vara utan varandra. Då får vi stå ut med att det kanske blir lite rörigt ibland. Det står i Romarbrevet 12:9. Visa varandra uppriktig kärlek. Avsky det onda och håll fast vid det som är gott. Älska varandra så som syskon bör göra och gör allt för att visa hur mycket ni uppskattar och respekterar varandra. Älska varandra som syskon bör göra och gör allt för att visa hur mycket ni uppskattar och respekterar varandra. Ni unga gentemot de äldre, ni äldre gentemot de unga och alla olika varianter. Visa varandra hur mycket ni uppskattar varandra. Vi tycker kanske lite olika och vi stökar till det lite olika. Men visa hur mycket ni uppskattar varandra. Vi älskar varandra alltså genom att vi respekterar varandra. Att visa varandra kärlek, det är att vi finns för varandra. Vi har överseende och förlåter varandra. Vi har omsorg om varandra. Vi respekterar varandra. Och så tänker man, hur ska detta gå till? Det är inte lätt. Vi kommer alla till korta. Vi kommer alla att misslyckas. Jag också. Både en och två gånger. Men ni vet, våra temas minnesvers eller bibelvers är ju från 1 Johannes 4:19. Där står det, vi älskar för att han först älskat oss. Som vi talar om första gången i det här temat. Att vi är ju älskade av Gud. Gud är kärlekens källa. Vi behöver alltså bli uppfyllda av Guds kärlek. Och då kan kärleken till, liksom Guds kärlek till oss gör att vi kan älska varandra. Jag har inte det fullt ut i mig själv. Men Guds, jag behöver liksom hålla mig nära källan, Gud själv, för att bli uppfylld dagligen av hans kärlek. Och hans kärlek gör att jag kan älska dig. Att du kan älska förhoppningsvis mig. Hans kärlek i oss gör att vi kan finnas till, ha överseende, förlåta allt detta. Respektera varandra. Edvard läste ett bibelord i första predikan som vi hade i det här temat om i Romarbrevet 5:5. För Gud har
ingjutit sin kärlek i våra hjärtan genom den helige anden som han är till oss. Guds kärlek är ingjuten i våra hjärtan genom den helige anden som finns i oss. Och den här kärleken kommer liksom stråla ut genom dig. Och den kommer inte bara hamna här inne, utan den kärleken kommer visa sig även utanför dessa väggar. Det står i Johannes 13 och 34 så här. Så som jag har älskat er skall ni också älska varandra. Genom att ni älskar varandra ska människor förstå att ni är mina lärjungar. Genom att vi älskar varandra här så kommer vi visa vem Jesus är för människorna runt omkring, utanför denna kyrkan. Eller de här, du vet, människorna som kommer till alla våra samlingar som kanske inte ens vet riktigt än vem Jesus är. Genom att vi älskar varandra så kommer de förstå vem Jesus är och bli också uppfyllda av den här kärleken. Jag ska avsluta med ett bibelord, första Korinthierbrevet 13. Då står det så här. Om jag har fått förmågan att tala andra språk, både människors och änglars, men inte visa kärlek, då liknar jag en gonggong eller en skrällande cymbal. Om jag har fått profetians gåva och känner till alla hemligheter och har all kunskap, om jag har en tro som är så stark att jag kan flytta berg men inte har kärlek, då har jag ingenting. Om jag ger allt jag äger till de fattiga och låter mig brännas på bål men inte har kärlek, då har jag ändå inte gjort någonting av värde. För kärleken är tålmodig och mild. Kärleken är inte avundsjuk, skrytsam eller högmodig. Den är inte oförskämd eller självisk. Den ilsknar inte till och den är inte långsint. Den gläds inte över någon orätt utan finner sin glädje i sanningen. Den ger inte upp. Den tror allt. Den hoppas allt och den uthärdar allt. Kärleken upphör aldrig. Nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, men störst är kärleken. Vi är alla så beroende av Guds kärlek. Jag också. Jag ska sjunga en sång. Och då kan du bara vara tillsammans med Herren. Och låt Gud få bara fylla dig med sin kärlek. Och sen kommer du få möjlighet att komma fram här om du känner att du vill ha förbön för vad som helst. Någonting när det gäller detta ämnet, eller du kanske är sjuk till din kropp. Du behöver hjälp på något sätt, samtala med någon. Så kommer vi finnas här för dig. Visa att vi älskar dig. Ta hand om dig. Lyssna på dig. Be för dig. Och sen när du kommer ut på kyrktorget, se dig omkring bland dina syskon. Fråga, hur har du det? Hur du haft det i helgen? Bryr om varandra. Jesus, lär mig att älska. Jag ber dig Gud, ge mig kärlek och ett hjärta som är stort, som kan visa på din kärlek för vår jord, som du gav din son. Jag ber dig Gud, lär mig att älska med en öppen famn som du, en kärlek som gör att alla gränser suddas ut. Tänd lågan så starkt att alla ser att du finns här. Gud, låt mitt leende få berätta vem du är. Och som du älskar, älskar alla ifrån fattig och till rik.
du format och skapat oss unikt med varsam hand, för du är vår fader. Så lär mig att älska med en öppen famn som du, en kärlek som gör att alla gränser suddas ut. Tänd lågan så starkt att alla ser att du finns här. Gud, låt mitt leende få berätta vem du är. Så lär mig att älska med en öppen famn som du, en kärlek som gör att alla gränser suddas ut. Tänd lågan så starkt att alla ser att du finns här. Gud, låt mitt leende få berätta vem du är. Gud, låt mitt leende få berätta vem du är. Och Jesus, jag ber dig, lär oss att älska varandra, Herre. Jesus. Och Jesus, jag bara tackar dig för alla mina syskon här. Jag tackar dig för den här fantastiska församlingen. Jag tackar dig för allas olikheter. Jag tackar dig för att vi får så många olika åldrar. Jag tackar dig, Jesus, lär oss att älska varandra. Jesus, jag tackar dig. Amen. Du som vill ha förbön, för vad den må vara, så du är välkommen fram hit.